Jag ska nämligen göra pocherade ägg. Så kommer jag hacka över lite räkor, lite dill och droppa på lite olivolja. Jag kommer börja med att knäcka de här 5 äggen som jag har här i en bunke. Och se till att de är hela. Se till att ägggulan inte går sönder. Det är det absolut viktigaste. Så var försiktiga när ni kläcker i de här. För att de här äggen ska hålla ihop så kommer jag droppa i lite ättika i äggen och i pocheringsvattnet. Det gör att äggvitan sluter sig runt ägggulan. Jag kommer även hälla i ättika i vattnet här och jag är ganska generös. Och med pochera då så menar jag sjuda så att det är precis under kokpunkten så vattnet får inte koka. Jag använder en hålslev, jag tycker det passar perfekt i det här för ni kan även ta upp äggen med den här. Sätter spinn på vattnet. Och det är viktigt att ni har en stor kastrull, mycket vatten. Nu häller jag i dem. Fortsätter ni, finna runt vattnet så här. Så känner ni på ägget. Och ägget ska ju vara krämigt. Det ska kännas liksom som att ungefär en tredjedel in i ägget så ska det kännas tillagat, alltså så här hårt. Men i mitten ska det vara en krämig punkt. Och då har ni helt perfekta pocherade ägg. Nu är äggen färdigpocherade. De har bra konsistens. Och då har jag kallt vatten här som jag doppar äggen i. Tar vi upp dem här så bara trimmar vi av äggvitan. Lägger 4 stycken, det blir jättebra. Perfekt. Tar vi räkorna. Lägger vi även dem lite så här sporadiskt på. Droppar på lite olivolja här. Så avslutar jag med några späda kvistar med dill här. För att bara få upp lite härlig färg. Och lite svartpeppar. Ser inte det här lite mer roligare, mer spännande utan de här vanliga ägghalvorna? Det går att göra lite roligare grejer med ägg. Så lycka till!